Välkomna tillbaka till det näst sista magasinet i Champions League säsongen 22-23. Sen är det ett magasin inför finalen. Men returerna i semifinalerna, det är Inter mot Milan på tisdag 21.00. Det är Man City mot Real Madrid 21.00 på onsdag. Och vi kommer som vanligt streama på tisdagen då. Så det blir Milano-derbyt som vi kommer streama den här gången. Vad säger vi om förra veckans resultat och analyser? Nu vill vi höra lite sådär, klappa oss själva på axeln. Snack. Det var inte fel. Du hade ju ett ruskigt snyggt spel där på Inter. Det var väl det bästa spelet på hela omgången. Mm. Jag fick sitta och svettas i 80 minuter med mitt underspel. 2-0 efter 11 så fick man sitta med under 2-25 där. Dock, det är väldigt bra odds, va? Ja. Vi kunde göra mycket pre. Det blev ju faktiskt två lina till slut i den matchen. Ja. Nej, men alltså det var skamligen som gör sig. Man fick ju verkligen köra 5 minuter i stöten där. Jobba. Men 2-0 fulltime gav en hel vinst på interspelet och en halv vinst på under 2-25. Ja. Så vi blickar kaxigt framåt emot de här matcherna. Och även Real Madrid ska sägas plus kvartsbollen där. Ja, precis. Plus halvbollen till de här. Vi hade ju kört i stream där. Det ska inte säga att vi... Men det var ju den vi räckade till 80. Och sen så... under 2,75 hade vi ju till och med som sånt videospeltips. Så att den var ju faktiskt... Om man säger inte var väl bästa spel. Det näst bästa spel var nästan under i den här Real Madrid City. Det var ju två stycken sådana drömmål. I övrigt var det ju i princip inte målchans i matchen. Väldigt få i alla fall. Och det här med bästa, var placerar du Haalands skott på mål undrar jag då, klar efter en kvart. Ja, just det, precis. Men sen hade han ju inte bollen resten av matchen. Så att, det var faktiskt riktigt sjukt. Ja, det var riktigt, riktigt sjukt. Han hade faktiskt inte bollen tror jag efter han träffat mål andra gången. Men jag köper att det kanske var det ligger där topp 3 garanterat som bästa spelet eftersom det var så högt odds. Det var ju faktiskt 2,75 när vi spelade in magasinet. Och även mitt i streamen så var det runt 2,50 tror jag vi spelade till. Och det var klart på 10 minuter liksom, så att det är 11 eller det var. Så att det var ju två strumprullare på mål. Det är precis så det ska vara när man spelar skott på mål. Alltså de här, ingen som drar iväg en bomb som går 1 centimeter över ribban, utan det ska vara strumprullare som bara målvakten plockar upp. Perfekt. Det sämsta spelet, eller nu ska vi inte säga sämsta spelen, men det var ju i så fall, det är kul när man gör alla de här spelen när de droppar i odds. Unden droppar mycket i odds, Haaland på skott på mål droppar i odds, inte droppar mycket på odds. Men just det som man kan, det var ju just starten som City hade. Det blev ju faktiskt plus en halv till 2 gånger pengarna efter en kvart eller någonting, när City började något oerhört bra. Men ser man hela matchen där, så var det ju tycker jag en helt jämn match mellan i Madrid. Vad säger ni om det? Ja, jag håller med verkligen. Andra halvlek otroligt bra Real. Har vi inte pratat lite om det tidigare, Citys förmåga att inte kunna liksom ta vara på dominansen? Det har varit, det känns som en jätteröd tråd inom Peps alla säsonger. De är sjukt bra en sekvens, jättebra i början och sådär, men det blir liksom ingen utdelning på det. Det känns som att det har hänt otroligt mycket bara, jag vet inte. Nej, nu var det ju också så att de inte riktigt vågade, kändes det som. 1-1, när de gör 1-1, även innan det så 1-0, då blev de ju skärrade, för de var ju väldigt bra fram till det ungefär. Och sen så vart de ju lite skärrade, och resten av matchen var ju Real Madrid, så även om De Bruyne gör det där supermålet. Ja, just det, jag missade det där. Vad var det han, de skulle gå ut med någonting, var det något som hade hänt i hans privatliv där, eller vad var det? Det har jag missat. Jag måste hylla honom för att han har en äcklig förmåga att kliva fram i stora matcher. Ja. Han har det. Det är inte många som... Så här. Det är en otrolig egenskap att kunna göra det. Och han känns ju lite mer... Det går lite längre tid mellan hans topprestationer numera, i känslan. Kanske lite mer skadad. Kommit lite till åren. Men han har fortfarande den här uspen i stora matcher. Och det tycker jag ett par spelare till. Jag vet ju, Mbappé har ju det också. Cristiano Ronaldo hade verkligen det. Och jag tycker kanske sett hur bra Messi har varit, inte haft det riktigt på samma sätt. Alltså hur bra han har varit i övrigt. Och kanske Haaland inte har riktigt visat det ännu. Men häftig han är De Bruyne att kunna vara så bra när det verkligen gäller. Så ofta. Jag köper inte riktigt det med Messi, men jag köper det på det sättet att
hans nivå är så otroligt hög, så skillnaden blir inte så stor i de stora matcherna. Och sen så har han ju haft några sådana prestationer som har inte varit bra i stora matcher, och då blir det ju att man verkligen så här, fan, han är inte bra i stora matcher. Men jag menar VM nu också, så jag menar, tanke, jämför det med hur han har, lallat runt ibland i Ligue 1, och sen gör han ett sånt VM som ändå var fantastiskt. Ja, men alltså så här, om vi bryter ner Messi då, som bara ett sidospår här. Jag säger inte att han har varit dålig i stora matcher, men jag vill verkligen, han har varit väldigt bra såklart, förmodligen bäst genom tiderna. Jag tycker ändå inte att han har tagit med sig den nivån när det verkligen har gällt. Alltså, jag tycker att han har felat ut ganska mycket i sista 6-7 åren. Han hade ju där runt 10-talet, eller runt 2010, då var han ju enorm när Barcelona var på toppen. Jag tycker det är väldigt många Champions League-returer och matcher mot Bayern München till exempel i slutspelet och andra bra lag där han har varit totalt osynlig. Och det kanske är för att han har varit markerad och såna grejer också. Jag säger inte att det är hans fel. Sen är han fortfarande bäst genom tiderna, kan man absolut tycka, och det säger jag inte. Men jag tycker den diffen har varit lite större än vad jag kanske tycker att den man vill ju se honom gå fram till spelarna, ge dem en örfil och säga, nu kör du för fan, nu räcker det här. Nu vänder vi på det här. Och det är väl den faktorn man inte riktigt sett kanske. Nej. Utan det ser man ju från de här andra gubbarna lite som har avgjort stora matcher eller som fantastiska. De kanske har lite mer den biten. Ja, skitsamma i Messi. Oerhört viktig KDB, alltså, när han bytte ut han mot Real förra året, det är ju ingen som förstår än varför han gjorde det. Det var ju då de tappade den matchen. Och sen var det ju faktiskt finalen mot Chelsea året innan där, så fick han ju en sån jävla, jag vet inte om ni minns det, men han blev ju alltså utbytt i den finalen för att jag kommer inte ihåg vad han skadade, men han grät ju när de tog ut den liksom. Och efter det så skapar ju City knappt någonting i den finalen, så att de har ett sinnessjukt lag City, men det känns ändå som KDB måste vara med på planen för att de ska gå hela vägen på något sätt. Men nu, jag vet inte vad det är som har hänt. Jag har faktiskt ingen aning om att det har hänt något i hans privatliv. Men det är ju även den grejen, just det där att det blir så många hot. När han är på plan så blir det så annars kanske det blir lite så enkelriktat att hur man ska försvara mot City, men när han är med så blir det en helt annan bit. Då är det extra svårt att försvara mot City, kan man väl säga liksom. Ja, men det såg man ju tydligt förra matchen. Real var ju helt all in på att hålla Haaland i styr. Och då blev det ju KDB som hade, han hade väl 4-5 skott på mål typ. Han var ju överallt helt plötsligt. Så att den kombon, det är svårt att hålla bägge i schack liksom. Så att han behövs. Ja, det är klart, jag antar han ska vara med. Jag har inte läst att någonting mer. Jag såg att han inte var med senast nu i Premier League, men det trodde jag bara var vila. Men det kanske inte var då. Nej, men vi tar en match i taget då, så tar vi den matchen sen. Vi kan snacka lite om Citys insats mot Everton och så vidare, Real Madrids insats mot Getafe. Men först och främst då Inter mot AC Milan i returen på samma stadion. De vänder här, nu blir det lite mer publik för Inter. Första matchen var ju en urkinne start från Inter, 2-0 snabbt. Det kunde varit 3-0, de fick en straff som togs bort. Och de missade även, det var något solpskott och det var allt möjligt där. Det var totalt, men sen efter det så avtog det lite, så var det ju ändå relativt jämnt sen resten av matchen, även om det stod 2-0 och såklart, och då Milan skapade inte speciellt mycket i alla fall. Ja, man rankade som en usinnig prestation av Inter, eller att Milan faktiskt bara var helt tagna av allvaret. För det var ju en första halvlek som var, alltså det var ju så överlägset. Ja, så att, de var passiva. 2-22, ja, 0-54 på full time expected goals också. Sammanfattar man rätt bra faktiskt. Nej, men jag tycker att, nu ska jag inte säga att det var väntat att Milan inte kunde försvara ordentligt, men jag tycker att matcherna mot Napoli, det är ju alltså, jag tycker de har tur där, otrolig tur där Milan, för att det var mycket, Napoli skapade faktiskt mycket chanser där också, även om Napoli inte gjorde speciellt bra insatser, så skapar de ändå väldigt mycket, och kanske borde liksom i alla fall fått likat, borde de ju fått på något sätt inför på dubbelmötet. Och det håller ju inte alltid när man om man inte klarar av att containa målchanser liksom, då blir det mål till slut. Så att och sen gjorde Milan även en iskall insats i ligan. De var favoriter borta mot Spezia. De går för topp 4.
topp tre. Och förlorade rättvist då, enligt statistiken. Jag såg faktiskt inte den matchen, utan, men det var klar expected goal-fördel för Spezia. Nej, de var inte bra, var de. De fick pudla för supportrarna och sådär också. Ja. Ja, det var en märklig scen där när deras ultras i Milan stod och tillrättavisade spelarna. Och spelarna stod och lyssnade som små dagisbarn. Det, det är intressant ändå vilket inflytande de har, de toppgubbarna i ultrasarna i Italien ändå. Men vad säger jag, matchen, alltså rent spontant känns det ju bara så här, det är jättehögt på Milan, känns det som. Men det kanske är en fälla, den klassiska. Det kanske bara är mycket, mycket sämre nu. Och Leao är väl inte bekräftad att vara med nu igen, eller antar jag. Så att... Nej, men det, känslan är väl att det är större chans att de spelar nu än att de alltså... inte spelar. Ja, det är väl... De var, han vaskar väl resten av säsongen för den här matchen i alla fall, så kan man säga. Ja, ja. Det kan man nog säga. Och det är klart att utan honom så... så tappar de ju väldigt en usp. Men jag tycker också det är lite högt på Milan här. Det är ju som Bengan gärna predikar. Inter leder ju med 2-0. Och det är därför han vi ska spela matchen. Och det känns som att Inter kommer kunna strypa Milan ganska enkelt. Med tanke på att Milan inte har så mycket vapen. Och jag kan säga att den här tickar på lite grann. Jag är nästan lite sugen på under igen faktiskt. Och Milan... Så att ja, jag tycker det är lite högt på Milan plus en halv och kanske lite högt på undern. Och undern har dessutom gått upp sin åtsläpp. Så att ja, kort och gott. Inte det väldigt stora favoriter med tanke på att de leder med 2-0. Hade det här stått 0-0, 1-1, då hade jag mer liksom accepterat de här oddsen. Men just den här faktorn att det är ett dubbelmöte, de leder med 2-0, de behöver inte vinna härifrån. När de, och även då anledningen till att jag gillar kanske tvåan mer än raka tvåan, ja. Raka tvåan, precis. Det är att skulle Milan göra mål då, så kommer ju inte Inter försöka gå för det för att kvittera på det sättet som man gör i vanliga fall. Så att jag tror att det är häftigt odds. Det är runt 4 gånger. Det var uppe på 4,20 för en kvart sen. Sen var det ner på 4,10, sen 4 gånger, nu 3,95. Men jag tror att det är ett odds som hoppar väldigt mycket också. Så att det är samma sak här, att man väntar på ett läge. Får man över 4 gånger tycker jag att det är intressant i alla fall. Jag tog faktiskt 3,95 för några dagar sedan här. Men kanske letar efter att fylla på lite på raka tvåan då. Sen är ju oron är ju helt enkelt att Inter är ett bättre lag, som vi sa senast liksom, när det var 1,80 drone och bett eller ännu högre, så sa vi att ja, men Inter är ett bättre lag. Och det är alltid jobbigt att spela på ett lag som inte har varit bra på slutet, som är ett sämre lag, bara på att det är högt odds. Det kan man få tillbaka såklart, att det liksom det bara, de vinner bara igen. Och det har varit lite så i Champions League i år, att mina teorier där med dubbelmötet har inte riktigt spelat ut sig i varje match, man hoppas, utan att lagen är bara det har varit nivåskillnad på lagen, men så stor är inte nivåskillnaden, bör det inte vara. De borde kunna göra en bättre match här på något sätt. Det känns som en frisk Leao är lite avgörande här. För att ta bort Leao, som det är ju lätt att säga efter att de blev helt slaktade nu senast och förlorat mot Spezia. Men tittar man på Milans startelva och tar bort Leao därifrån, så är det är ju verkligen ingen startelva på pappret som har i en semifinal i Champions League att göra egentligen. Det är rätt sjukt när man kollar på den startelvan att de är där de är nu. Men ja, Leao pigg och frisk, så han, men det har vi ju sagt expert egentligen hela säsongen, att det var ju sämsta laget kanske som var i kvartsfinal och de lyckades ta sig vidare därifrån. Men om man jämför lite oddsmässigt då, så var ju Napoli låg ju under mot Milan. De är Italiens bästa lag. Vi kan väl jämföra dem, säg att vi säg att det är jämförbart då, liksom att Inter och Napoli är lika bra. Om vi skulle säga så. Men vi tycker väl kanske att under säsongen har ju Napoli varit klart bättre. Men idag är de lika bra, säger vi. Och Napoli gick ju upp till över 1,90 där. De låg under med 1-0.
är spelaren i Apel, nu spelas matchen i Milano på samma arena, hemmaplansfördelen kan inte vara lika stor. De leder med 2-0 och det är liknande odds. Jag köper inte riktigt det. Jag tycker att det är oddsmässig fördel för Milan. Sen kan det absolut vara så att de har gått in i, de har gjort en sån här nu skulle jag ta någon gubbe som har gått in i Jörgen Brink, gått in i väggen här. Mjölksyran har tagit dem. Så kan absolut vara, och att Inter verkligen har kommit igång, vilket vi har sagt att de är klart bättre nu än vad de har varit under säsongen och sådär, och att de bara vinner. Men oddset är för högt, gillar tvåan. Ja, jag tycker synd om Jörgen Brink som alltid får stå klä skott för den där väggen i Val di Fiemme 2003, att han vann Vasaloppet 3 gånger i rad, 10, 11, 12, det liksom skiter folk i stycken. Jag vet, och jag tänkte jag skulle undvika att ta Brink, för jag glömde alla andra som har gått in i väggen. Men det var helt okej att ta Brink, men då ska man också kunna bara säga att han vann Vasaloppet 3 år i rad, som väldigt få har lyckats med historiskt. Precis. Och Milan är semifinal i Champions League, slut Spurs, slut Napoli, så att de har gjort det bra också. Ja. Men det tydligaste gå in i väggen någonsin är väl Elofsson, när han, spanjoren, var dopad, så liksom sprutade eld och pepp. Han fick ju kliva av sitt race. Alltså Brink kom ändå trea i den stafetten, ledde ju stort ju, men absolut, 2002 där i Salt Lake City när Johan Mühlig var så dunderdopad och Elofsson kände sig oslagbar och hängde på och fick kliva av mitt i racet för att vunnit 12 raka världscuplopp eller något i Elofsson, och så man kommer en gubbe som har såna som motor på skidorna liksom. Det var så jävla sjukt. Jag kommer ihåg det. Alltså, kommentatorerna var ju liksom så här, de fattade liksom under loppets gång att nu är det något som inte stämmer, men kunde ju inte säga. Det var helt bisarrt var det ju. Ja. Men nog snackat om skidor. Precis. Och det är kanske inte det som är möjligt i år då. Vi får se om det går hela vägen. Det har nog varit några sådana fotbollslag genom tiderna som har druckit lite djungeljuice också kanske. Det får vi ta en annan podd eller en annan inspelning. Vilka vi misstänker. Härligt. Vi går till onsdagens match. Man City mot Real Madrid. Ja. Jag har bara kommit fram till under inspelningen här, under försnacket, att jag tror fan med att City vinner alltså. Jag tycker Real Madrid är sjukt bra, men just det, hemmaplans City har varit så jävla skillnad också i Europa mot bortaplan City, och nu får de avsluta på hemmaplan. Jag har en känsla av att det kan se ut som det gjort det första 20, men det gör det jävligt, jävligt länge bara. Och då kan inte Real Madrid stå emot. Däremot så oroväckande dock för den analysen, hur jävla bra Real Madrid var senast och hur bra de har, jag tycker de är jävligt bra bara. Nej, men pallar du det här åtsett eller på City? Jag är intresserad alltså. Du är intresserad? Ja. Men det är sådär marginellt liksom, men jag tänker väl att man kanske får ett läge, men jag ska nog, hade det varit det här oddset nu 2 timmar innan match och man hade inga spelare här, har spelat lite liksom. Men jag funderar på om det kan vara så att man får lite högre, och det tror jag det finns möjlighet till. Men jag ska göra så att jag ska ta en 63, en liten mysmacka. Och sen får vi se vad som Den har ju gått ner ganska mycket sen släpp här. Nu vet vi här, ibland är ju släppen lite flummiga. Man ska inte stirra sig förbind på dem, men jag tycker det har gått ner för mycket för att jag inte ska vara rädd att den poppar upp lite grann. Om jag säger så. Men jag har ju respekt för att du vill spela nu. Ja, nej, men det kan absolut man... Då ska vi säga att det står väl i 1,60, vad står den i? 1,62, 63 raka ish. Precis. Är detta det högsta oddset på hela säsongen på City hemma? Är det nästan, va? Jag har faktiskt spelat lite komma såren nu till 1,65. Det hade lilla grundmackan redan. Jag vet inte, jag tycker Real är alltså... Det är sjukt hur de kan stå och se ganska liksom avslagna och loja ut och sen... Bara, det är så sjukt att de tre där framme, det är ju knappt så att folk fyller på när de anfaller, men de löser ändå de tre med helt otroliga kombinationsspel varje gång. Och målet senast var ju, det var ju helt, det är ju fotbollsgodis från första touch till
Sen är det klart att han sätter ju inte det skottet så många gånger, men nej. Jag vet inte, jag tyckte ändå man vädrade lite peppångest i första matchen, framförallt när Real gjorde 1-0 alltså. Mm. Det kändes direkt nästan lite panikslaget, och City tappade allt en halvtimme där. Mm. Och framförallt början på andra. Men har City någonsin åkt ut från Champions League på hemmaplan? De åker alltid på bortaplan, är det inte så? Mm, kan nog vara så. Kanske så. Mot Spurs som kan kanske ut på när de vann med, var det 4-3 eller sånt till slut? Eller? Ja, det var hemmaplan. Ja. Ja. Men du, vill spela City rak. Är det tipset från oss då? Ja, jag tror det. Och ja, eller från mig, ja. Jag gillar det från oss då. Vad tror ni om överunder, om vi avslutar med det? Det var ju ändå en jätteundermatch senast. Alltså det är ju två granater från 30 meter liksom. I övrigt så var det ju inte jättemycket klara målchanser alltså. Känslan är att Almogen vill spela över här. Alltså då säger jag inte att det är fel, men det är nog ett ganska stort tryck på övern. Från många spelare. Så att jag kan tänka mig också lite under. Det känns som att när jag säger att jag spelar under, får man ta det också. Jag spelar ju för ofta under kanske. Jag är lite för kär i det. Men, och jag säger inte att det är ett speltips här. Men ja, men spelar man någonting som går bra, så får man väl fortsätta spela det. Jo visst, kanske så. Men det är fan när ni, det är under. Du spelar inte under i varje match. Vad sa du, Adam? Nej. Nej, men under alltså, jag har ändå jävligt svårt att se att det ska trilla in fyra bollar här alltså. Ja, nej, men exakt, det är en hög lina. Ja, jag gillar nog under när ni säger det. Citys kontrollspel liksom. Och fast är det oavgjort, då kommer ju de mot slutet av matchen, då kommer de att spela med enorm riskminimering. Har ju svårt att se dem bomba på liksom vid 1-1 eller 0-0 eller något så här. Men det är klart, skulle det bli 2-0 i första, ja, men då kan det väl kanske spåra. Men då blir en sån 4-3 match igen som varit förra året. Ja, exakt så. Yep. Gott, då gör vi så att vi peppar upp inför, det kommer ju ett specialare och det kommer en stream då tisdag, vi börjar runt 19, kvart över 7 brukar vi börja, så jobbar vi ett Kahoot-quiz, vi jobbar en mysig match och vi hoppas, för det hade varit kul om Milan kunde göra lite match utav det, vilket vi kommer spela på då också. Jag ska bara skicka med en sista blinkare i den matchen, jag glömde av det innan. Det är ju lite risk alltså, men skott på mål finns en 1,70 för Leao på Unibet. Det är ner mot 1,50 på andra sajter. Sen är det ju lite lurigt. Nu var ju där om han inte startar, men säg att han skulle starta och de chansar och han går sönder efter 10 minuter. Då är det ju såklart. Man får värdera det lite själv kanske. Men vill man ha ett högre odd så Unibet ligger högre på Leao skott på mål. Och spelar 90 minuter, då är det ju ett superspel från 2-0 underläge. Men som sagt, det är väl lite up in the air. Det finns väl då en risk kanske att han går sönder och måste gå av. Men jag slänger bara ut den så att folk ja, men det gillas. Vet om det. Det gillas. Vackert, och vi säger tack för oss. Och så ses vi i magasinet sista gången inför finalen. Och missa inte streamen som sagt. Ha en trevlig vecka. Hej då. Hej.